Ladies and gentlemen, dear friends, we are meeting today to discuss one of the hot issues right now in the European Parliament. Thank you very much for having me here. I think it's very brave to invite me here, because I've been a pain in the ass for the copyright industry for quite a long time. I'm one of the spokespersons for the Pirate Bay. Say from the industry's point of view that we need to close these sites down because they're harming culture. But the new generation of creators, like Simon, or like me, even if I'm getting a little bit older, we are actually using these sites to reach our audience. And when you close them down, which they haven't managed to succeed to do with Pirate Bay yet, but there are other sites that they have, you also close down a very important way of distributing material for the new generation of cultural creators. So what you're doing is not helping culture, you're killing the new culture to maintain the old one. Såg du debatten i TV i morse? En ung tjej, hon sa det väldigt bra. Hon sa att det handlar inte om att unga människor vill begå brott. De har bara ett annat konsumtionsmönster. De vill helt enkelt bara konsumera film och skiva på det sättet. Och då är det hemskt att jaga dem. Måste marknaden anpassas istället. Om du är lärare liksom i skolan så har du inget sätt att avgöra när du begår en straffrättslig sanktionerad handling och när du ägnar dig åt helt vanlig och normal undervisningsverksamhet. Och när vuxna lärare liksom i sin yrkesutövning helt så här, jag bryter mot lagen för det behövs att jag ska kunna ha en undervisning till mina elever. Kanske problem med lagen. Det då har man problem. Hej, jag är Fontaine från Antikvariatbyrån. Dels har vi fått ett tips om att du säljer kopior innan. Nej, vänta. Säg inte då. Då blev polisiär utan saken. Då blev jag värre på det. Ja, det de har gjort, de här personerna bakom, de har ju byggt en affärsverksamhet som bygger på att man förmår andra att begå brott. Och sen har man kring det byggt upp en industri med annonsering och påreklam och så vidare, så man drar in intäkter som man levt bra. Det man skulle kunna tänka sig vore intressant är liksom hur Simon Klose ser på upphovsrätten som filmskapare. Men där har ju han liksom ett liksom perspektiv utifrån sig själv. Och upphovsrätten ska ju också fungera då för typ alla andra. I don't believe that there should be one solution or that we should look for one solution. I never think that artists had regardless if they were writers like you or filmmakers like myself or musicians, I never think that there was in history one way of earning your money. I always think that people earn money in different ways. Ett telefonsamtal från Sveriges Radio en dag. Jag fick reda på då att min skiva var med i, som bevis i åtalet då. Det IFB pushade på hårdast var att det här var så här fula figurer som höll på med massa skumraska affärer liksom. Mötet slutar med att jag säger att jag vill dra mig ur i vilket fall och få reda på då att det kommer förmodligen inte gå rent juridiskt. Vad vi egentligen behöver i samhället är ju en bild av vad som är en politisk konflikt och vad som är en teknisk implementation och så. Vi har jättesvårt att skilja mellan politik och teknik. Men infosoc-direktivet från 2001 är väl då kanske det direktiv i EU som påverkar flest samhälleliga institutioner när det gäller upphovsrätt, vilka friheter och rättigheter vi har som användare av kulturellt material. Alla de är definierade i infosoc-direktivet. Det var väl någonting jag reagerade på direkt, att så här, varför skulle skivbolagen plötsligt vara intresserade av folks politiska ideologier och vad man tycker och tänker liksom. Utan det här handlar väl mer om upphovsrättsfrågan där. Hela infosoc-direktivet just nu är ett enormt incitamentsystem för en utveckling som samhället tydligen inte vill ha eller är intresserad av. Och därför behöver man reformera det direktivet. Sänktes beträffande, men skadestånden höjs.
Domstol, de sträckte. Vi dömdes allihopa. Va? Vi dömdes allihopa. Domstol.se, spam. Va? Kopiera länken. Nej, men kopiera länken under. Va? Den. Beträffande de tre tilltal anser hovrätten ett bevis att de medverkat i verksamhet på olika sätt och i varierande grad. Fredrik Ney döms till 10 månader, Peter Sunde till 8 månader, Carl Lundström till 4 månader. And what do you think that it should be changed to avoid these things like the trial with the, of the Pirate Bay to happen again? And I mean, you have to reform copyright. You have to make it legal to upload and download stuff for your personal use. It's completely insane that these three guys should get a very harsh punishment, and that single file sharers around the world, and very much so in the past 2 or 3 years in Sweden, that they end up in court because they have downloaded a few films. It's just crazy. I mean, you've always copied things. I mean, when I was a kid, you had those cassette tapes, and you always like recorded from the radio, and you copied it to each other over and over again. And it wasn't considered a crime. It was something that you do that, and then you go and buy the record anyway. And it's still the same. It's just a technique. It's different. Jag tycker att det här är liksom rent ideologiskt, så är det någonting bra att kultur sprids på det sättet, och att det borde vara någonting vi tar vara på och inte stryper det liksom. Så att jag vet, det är väldigt intressant hur de ska lösa det här med hur internet kommer se ut. Risken finns att man börjar censurera sidor rent politiskt, som kan hända med Pirate Bay. Vad hoppas du på? Jag hoppas på att vi inte har ett totalt övervakat nät som är begränsat. Och det är väl den största frågan just nu, att upphovsrättsindustrin gräver en grav för internet. De tar inte hänsyn till samhällsnyttan av ett fritt nät. Tack så hemskt mycket för att du tog dig tid att komma hit. Absolut. Jag hoppas att det var trevligt både på det externa kontoret och i parlamentet. Jag tror det var väldigt uppskattat av många som kom också. Det var jättetrevligt att vara här, men jag blev alldeles väl omhändertagen när jag är här. Så det är bara trevligt. Every time I take a look at the people all around me, they seem to be, at least to me, like the underwater. Så man skulle ju kunna bara säga samma sak igen. Okej, det som behövs i debatten är... Människor som pratar. Människor som pratar behövs i samhällsdebatten, annars blir det ingen bra debatt. Det är visserligen. Men kanske att de deltar i det samtalet som förs, sånt att andra samtal. Ja, det kan vara en bra idé för oss med samhällsdebatten.